Idag tänkte vi visa hur du kan göra såna här fluffiga stolar. För det behöver du stolar, fluffig matta från Ikea, sax, nål och tråd. Börja med att hänga mattan över stolen så här. Ta tråd och trä den i nålen. Sy sen fast tyget så här. Fäst tråden på baksidan av mattan. Ta av mattan från stolen och vänd den så att mattans baksida är utåt. Sy ihop tyget där det överlappar upp till hörnorna. Vänd mattan så att fluffet är utåt igen och sätt den på stolen.